Mikkel, kan du fortelle oss litt om hvordan The Gathering har vært? Det har vært veldig bra I forhold til alle de jeg har vært på alle sammen tidligere. Og dette her vel den som har vært best organisatorisk. Sett litt bort fra begynnelsen hvor det var litt kaos med køene. Det har det alltid vært. Så har det vært veldig bra. Det har blitt mer seriøst, ser det som. Det har blitt litt urolig, litt mer dempet. Ikke så mye lydkrig som det har vært tidligere. Så det har vært veldig bra. Det var kan någon 150 kilo bära. Ja, det var lärt ganska bra här fast en aning lite sömn. Ganska kallt där inne tycker jag. Det lär det mesta. Annars på Elas funkar partyring rätt bra. Kul party men det strul nätverket I början. Det tråkigt. Kunde tänkt att komma tillbaka nästa år. Ja, om någon fixar en bättre storbildsskärm. Då kan jag mycket väl tänka mig. Det var mycket bra annars, tycker jag. Ja. Då sitter vi här med Tobias på avslutningsdagen. Tobias, hvordan har disse dagene varit? Det har varit jättekul med mycket som man har lärt sig och har hittat mycket roligt på nätet och så. Och Lite sömn kanske det har blivit, men det har varit jäkligt roligt. Kan du fortälla en speciell episode som du har upplevt där? Ja, det var när vi skulle väcka min kompis. Och han låg här uppe på läktaren och så väckte vi honom. Och han fattade inte vart han var någonstans och började ta av skorna av en kille som ligger och sover bredvid som han inte har träffat någon gång. Och tar på sig dem och säger, det här är fel skor, lämna tillbaka dem. Och känner igen honom. Så frågar, vad håller du på med? Jag letar efter en sked. Och helt väck är han. Och så tar det typ 10 minuter innan han förstår var han är någonstans. Det är kul. Mest. Det har vært ekstremt mye folk. Jentene har vokst abnormt. Det jo bare kjempekult å skape en mye mer avslapp atmosfære enn det som har vært tidligere og gjør jo også til sitt at det fungerer ganske greit. Bidragene I konkurransen har vært abnorm. Det har liksom bare vært den kjemperesponsen og de synes det har vært så kult liksom. Så vi har mer enn 3 ganger så mange bidrag totalt enn det var I fjor, og kvaliteten bare øker, så det ikke noe tvil om at det også bra der sånn. Jeg har ikke sovet så mye på party noen gang før, jeg har heller aldri sovet så lite på forhånd, men det har bare vært behagelig. Jeg kunne sitte ned og se på kompon og prate med folk, og stort sett bare inspirere de som jobber hele tiden, I stedet for å løpe rundt og løse problemer. Og det bare behagelig. That was won by, and he gets 10,000 Norwegian kroners. That was won by Plastic Nudity. And the second that was by Music Room and Cowan. Yes! Yeah. Thank you. Thanks a lot. Thank you. Come on. Yeah. Ah, you get the 10,000 later. Congratulations. PS is so good! Again? Again? Who wants to carry it?
Congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. Congratulations. Your support, Roy. What is the sense of support? Congratulations. Joking stuff. Next year, don't get us drunk. That'll be happy. Yeah, well. We'll okay. See. I give the money to you, 10,000, and we'll ship the other 10,000 to you by bank. Hey. So, you have money to get home and get drunk on the plane. All right. Hold on. Cheers.